Idag befinner jag mig mitt i Santa Pola centrum och med en otrolig utsikt här över hamnen. Vi är uppe på den femte våningen och jag ska gå in här för att visa er en riktigt fin renoverad lägenhet. Vi har tagit hissen upp och kommer in i hallen. Här tar vi oss direkt vidare till det första sovrummet. Därefter kommer vi vidare in i köket och vardagsrummet som ligger i öppen anslutning och tar oss ut till en liten kontorsdel. In till kontoret så har vi det andra sovrummet. Och från vardagsrummet så tar vi oss ut på den fantastiskt fina balkongen med otrolig utsikt. Så, söker du en lägenhet med otrolig havsutsikt och med ett bra läge mitt i stan, då kan det här vara din bostad. Hör av dig till mig och Skandiamäklarna ifall du vill veta mer eller boka in en tid för visning. Välkommen hem!